Tjena allihopa, Jujjis här och välkomna tillbaka till runda med Svarv Games. Vi ser när den börjar. 20 sekunder kvar då. Och det är Svarv Games 4. Och ja. Jag tror inte jag spelat in den månaden förut, så jag tar väl bara min vanliga route första spelet i alla fall. Och förhoppningsvis så får jag lite saker från korn. Via pinne, skor. Tillräckligt bra i alla fall. Slå ner alla härifrån så att vi kommer upp och inte blir skadade av någon annan. Vi inte kommer ändå, verkar som. Eller? Nej, nej, okej, klara mig. Och så ser det var ingen låda här nere. Då hoppar vi upp. Och låter bli att ramla ner, som jag höll på att göra. Ser han, är han korkad eller? Han kommer inte upp här, jag står här. Försöka han igen. Han är inte smart direkt. Oj. Håll den här, slår han mig med händerna. Perfekt placerad, TNT. Med ett vapen då. Nej. Ja, jag ska få all döden Yoshi-killen sen. Om jag ser han. Så otroligt irriterande skit. Ja, det var ingen direkt bra start där. Jag blir ju halvdöd och har inget vapen. Så jag har en riktigt dålig runda, i alla fall till att börja med. Nu kan jag få upp mitt liv lite igen i alla fall. Förhoppningsvis kommer det ingen precis bredvid mig. Och jag behöver verkligen ha den lådan som är här. Såvida ingen kommer. Okej, okay, ja, det räcker. Då behöver jag bara ett vapen till då, kanske. Nej, jag behöver inte ens ha i min inventory, släng ut skiten. Ska vi se då. Det finns en låda här uppe. Den var två, en shaman boll, det var rätt bra. Nästan en level. Alltså jag behöver ju ha lite, ja, något av en shaman också då. Så bra var det kanske inte. Se om det är någon låda här nere. Det brukar vara en där. Okej, okay, ja. Så, då har jag i alla fall fullt armor. Relativt bra armor också. Alltså jag har inget vapen då, eftersom jag inte har några pilar så har jag inget att skjuta med heller. Så jag måste slå folk och ta ett halvt liv, vilket inte är speciellt bra alls. Det kunde knappt varit värre. Så, ja. Men, ja. Vi ser. För att vapen ska bara gå och döda alla. Jag är så irriterad på alla just nu. Och tom, såklart. Och ja, som ni får nog veta sedan mina tidigare videos kan inte jag se hjälmar just nu i spelet. På grund av ett mod som jag använder som gör att man får ögonbryn och lite olika saker. Och om någon skulle vara intresserad kanske gör en hur man installerar modet. Eller något sånt. Om jag får frågan för det, men ja. Så vi ser. Kom igen, vapen. Yes. Okej, sten också. Spara guldsvärde tror jag, för om man får enchantment på guldsvärde så är de oftast bättre än på stensvärde eller träsvärde.
Och jag kommer inte enchanta en stenyxa för man kan inte få sharpness och man kan inte få mer damage då. Så, ja. Så det jag behöver ett bättre vapen. För ett stensvärd kommer jag enchanta det, för inte det kommer jag enchanta med ett guldsvärd. Om man inte får två levelar vill jag säga, fast det... Nej, grisar jag på fel sida. Och om du undrar varför det ser ut så här, det är connected textures, det är alltså att binder samman glastexturer. Det ser snyggare ut. Den var på utsidan, va? Ja, det var den. Grisen som lurar mig lite grann där. Ja, det var väl ingen låda bakom mig, nej. Och om ni skulle vara intresserade av det textpacket så finns det en länk på min YouTube-sida som står GeoGexCraft på. Och då är det bara att ni klickar på den, går in på nedladdningssidan, scrollar ner till det står download i stora gröna bokstäver. Och tar den som det står Mediafire på, som är största länken. Och ja, sen bara att lägga in den i eran textpack-mapp. Och det kommer funka. Ska vi se här. Ja, jag får ju inte någonting här. Allt verkar ha lootat. Eller förresten, jag tänker inte slösa porkchops nu. Kan jag äta kaka istället. Men då går jag väl och enchantar mitt guldsvärd då kanske. Och där är det en del personer. Ja, det är Fabo. Jag tror att om jag inte minns fel så är han rankad först just nu. Fast han är nog inte den bästa spelaren. Det är nog Graveyard som är bäst. Eller en av de bästa i alla fall. Men The Fabo har spelat väldigt många mer spel och har sämre stats, så egentligen fast han har mer vinster totalt. Ska vi se, vart springer de då? Okej, ja. Sharpness 1, då blir det ett stensvärd som är, eller ja, stensvärd plus lite bättre kanske. Man har nytta av dem heller. Se de en ko här va? Eller döda om den? Den dödar de kanske. Det var ju synd. Och då kan jag väl försöka komma in här igen. Se om någon faktiskt inte lotade det här rummet som jag tänkte gå in i. Jo, jag har lotat alltihop såklart. Det var ju synd. Jag kan lika gärna dra spaken, släppa ner ett lava i rummet. Ser du Fabo där? Och båda två som försökte döda mig förut är där också. Så, jag ska väl försöka döda någon av dem i alla fall. Fabo kommer vara svår att slå i deathmatch, men ja, han känner nog minst mer än dem, som de teamar. Om nu inte jag slår in, vet jag förmodligen inte med de här vapnen. Men man vet ju aldrig. Och nu har jag ingen... Kompa, jag inte har någon mat heller. Vilket inte var så smart av mig. Jag skulle väl tagit något mer mat först, innan jag springer efter folk. Så jag springer till Kornio och kratar i ett bröd. I alla fall. Ja, nu slängde jag ut den. Ska vi se då.
Vart springer de då? Springer ditåt. Då tar jag och försöker skära av vägen för teamet. Eller så springer jag efter dem, här som de är här. Och om de slipper vända sig om så är det inte speciellt en bra läge för mig. Jag vet inte om han försöker döda mig eller inte, men ja. Så det kunde ju vara bra om jag fick lite mat. Var det fem personer kvar nu eller? För det fylls inte på något. Nej, det är ingen nedräkning menar jag. Vi ska här på vänningen då. Då kommer en kille där. Stensvärd i alla fall, det är en level. Så jag springer väl och enchantar det där. Ja, det gick väl kanske lite bättre än förväntat. Ändå, hittills. Så, förhoppningsvis så får jag sharpness i alla fall. Japp, det var bra. Och så fick jag ett fiskspö, en chain chestplate, pilbåge med pilar. Så ja, det kanske kommer bli bra ändå. Så vi kanske gör en sån också. Så där. Och de verkar sköta det själva kanske. Det var lite trevligt att få gå när jag är klar. Eller om man behöver något mer. Så där ska vi se. Okej, jag har en pilbåge också. Ja, tack för att ni tittade. Och det blev en bättre match än vad jag trodde ändå, till slut. Så jep, det var slut på den här rundan då. Och jag ser er i nästa video.